Vilket tecken ska stå i den här rutan? Jag ersätter x med minus 1. så Då får jag f-1 minus är lika med 10 multiplicerat med 1,2 upphöjt till minus 1. Och Det här är detsamma som 10 multiplicerat med 1 delat med 1,2. Och det här då kan jag skriva som 10 dividerat med 1,2 Det här sen om jag tar och multiplicerar båda sidorna med 10 eller rättare sagt jag multiplicerar täljare och nämnare med 10 Så då får jag 100 Delat med 12, sådär och 100 delat med 12, det är mindre än 10. Och om det här 100 delat med 12 är mindre än 10, ja, då måste f av minus 1 vara mindre än 10. Sådär. Så jag behöver i det här fallet inte räkna ut vad 100 delat med 12 är från tyck. Det räcker bara om jag bestämmer om det är större eller mindre än 10.